Varmt välkomna till Ecoterms YouTube-kanal. Idag ska vi ta en titt på 10 favoriter från Bukowskis kommande Important Timepieces-auktion som går av stapeln den 26 april. I samarbete med Bukowskis så har vi tagit en närmare titt på 10 favoriter. Vi har en hel del gott och blandat, allting från Vintage Vacheron, en mycket trevlig kronograf, till en Omega Seamaster från 50-talet och till 2 helguldsklumpar från Omega Breitling. Så att jag tänker att vi dyker direkt in på klockorna och tar en närmare titt helt enkelt. Och först ut så har vi en Omega Seamaster från 50-talet, en så kallad Fat Lugs som kännetecknas av sina lite tjockare bandhorn. Det här är en ganska ovanlig referens av den här modellen då den har 5 rader med text på urtavlan, vilket är väldigt ovanligt. Skicket överlag väldigt trevligt, kommer från första ägaren. Den har även väldigt spännande index här om man tittar lite närmare som är fasade, något jag inte har sett förut och som är en väldigt trevlig detalj, och också ett så kallat Breguet-index då klockan 12. Utropspris för auktionsnummer 5 är 10 till 20 000 kronor. Näst på tur, en väldigt spännande Heuer Carrera, och det som är det mest spännande är såklart kopplingen till Volvo. Den här klockan kommer från första ägare som var anställd och sålde Volvo i USA på 60- och 70-talet. Och enligt korrespondens med Heuers vintageavdelning så delades de här klockorna ut till högpresterande medarbetare under den tidsperioden. Så här har man alltså en Volvo-logga klockan 12 på urtavlan och sedan då Heuer-loggan i subtavlan klockan 6. Väldigt välbevarad, snygg så kallad inverted panda-kronograf från slutet på 60-talet. Vad vi gillar med den här är ju såklart Sverigekopplingen med Volvo. Det är inte bara en snygg kronograf utan det är också en väldigt snygg Volvo Heuer. Utropspris för denna Heuer-kronograf med auktionsnummer 11 är 150 till 200 000 kronor. Näst på tur, en av våra favoriter på redaktionen på Ecotime, är en väldigt snygg och välpatinerad Rolex Submariner 1680 så kallad röd sub. Den här köptes 1975 i Libyen och har varit med på en väldigt massa äventyr runt om hela världen. Den har åkt runt till alla möjliga ställen och suttit på armen av ägaren, och det kan man ju då se också på skicket. Men det är ett väldigt ärligt skick med fantastisk patina. Den har sina märken men den är orörd och väldigt fin. Klockan har varit på en trogen medarbetare av flera stora svenska företag som Swedbank, Nordea, Ikea och även en sväng på FN. Auktionsnummer 12 är en av våra solklara favoriter och har ett utropspris på 120 till 140 000 kronor. Nummer 39, Breitling Aerospace, en limiterad utgåva helt i 18 karats guld. Det här är en riktigt kaxig klocka som gjordes i 250 exemplar bara av 3 faktiskt hamnade i Sverige. Det är en helgulds Breitling, den har mycket attityd, den väger väldigt mycket, 240 gram väger den faktiskt, och kommer helt komplett med lådor, certifikat och manualer. Så ett tvättäkta fullset. Mycket attityd, kräver sin handled, men den är väldigt cool. Utropspris för denna Breitling Aerospace Limited Edition är 120 till 140 000 kronor. Vi fortsätter vidare på helguldspåret och denna gång i form av en Omega Speedmaster. Modellen är en limiterad utgåva, lanserades 1992 och den lanserades för att hylla deras första kronografmodell. Urverket hette då CHRO12 och blev senare uppgraderat och omdöpt till kaliber 321, vilken är en av de mest legendariska kronograferverken som har lämnat Omegas fabrik. Detta var även den första Speedmaster från Omega som hade safirglas. Klockan är en av 999 stycken och har ett utropspris på 200 till 250 000 kronor. Auktionsnummer 64 är en IWC Yacht Club 2. Ganska ovanlig då denna är i automatiskt utförande, och de flesta av de här klockorna som släpptes på 80-talet kom faktiskt med kvartsurverk. Det här är jumbo-varianten på 38 mm. Mycket attityd, väldigt tidstypisk sportstålklocka. Eventuellt designad av Gerald Jenta. Det är lite oklart vad som gäller där faktiskt. Men oavsett om den är designad av honom eller inte så är det fortfarande en av våra 10 favoriter på auktionen. Och väldigt snygg och mycket attityd. De här klockorna blir bara mer och mer eftertraktade, så passa på och klipp den här jumbon innan de sticker iväg ännu mer i pris. Utropspris är 70 till 90 000 kronor. Och vi har ju faktiskt inte lämnat helguldsklockorna riktigt än, utan vi har ju faktiskt en väldigt trevlig Patek Philippe Nautilus i den så kallade midsize-referensen 3800. Här får man en helt komplett och svensksåld Patek Philippe Nautilus från mitten på 80-talet, och den kommer även med 2 urtavlor. Den som är monterad just nu är en så kallad Sigma Diamond Dial, väldigt läcker med sina briljantindex.
Modellen kommer med box och papper och är i ett väldigt fint skick och vi på Ecotime gillar diamanttavlan lite extra. Estimat för auktionsnummer 66 är 6 till 800 000 kronor. Nu går vi ner lite i storlek och tittar på auktionsnummer 78, en Cartier Santos Dumont från 80-talet. Detta är den lite knubbigare versionen av Santos Dumont. Det finns även en som är ultratunn. Trots att den är knubbig så gillar vi på Ecotime den här klockan väldigt mycket. Kommer i ett fint skick med originalspänne i 18 karats guld. En manuell, liten trevlig dressklocka som bara blir finare med åren. Utropspris för denna Cartier är 50 till 70 000 kronor. Då kommer vi in på de 2 sista av våra 10 favoriter och det är faktiskt 2 klockor från Vacheron Constantin. Och den första är deras legendariska 222 som släpptes för att fira snarare deras 222 jubileum. Och det här är också en sportklocka från mitten på 70-talet. Den lanserades första gången 1976 och här kommer den med en skön patinerad urtavla. Det är en klocka som har fått mycket fokus senare år då Vacheron faktiskt släppte en ny utgåva av just den här modellen förra året, dock helt i 18 karats guld. Under de 8 åren som modellen var i produktion så är det estimerat att bara 700 stycken i den här storleken och i stål lämnade fabriken, så det är en väldigt ovanlig klocka. Utropspris för auktionsnummer 114 är 450 till 650 000 kronor. Sist ut är en klocka som har benämnts som världens vackraste kronograf och det är en Vacheron Constantin från 1940-talet. Referens är 4178. Den här kommer i ett väldigt ovanligt utförande då den är i stål och roséguld. Så att vi har en så kallad tvåtonsmodell här där boetten är i stål, krona, tryckknappar och bandhorn är i roséguld. Den här kommer från en fabriksrenovering hos Vacheron Constantin i mars 2023. Så vill man ha en vintersklocka som fungerar som den ska och som ser väldigt, väldigt bra ut så ska man spana in denna. Vad som är väldigt kännetecknande för just den här kronografen är de så kallade teardrop lugsen, alltså bandhornen som är formade som tårdroppar. En av våra personliga favoriter på Ecotime, väldigt vacker kronograf. Auktionsnummer 127 har ett utropspris på 400 till 600 000 kronor. Så det här är alltså Ecotimes 10 favoriter från Bukowskis kommande Important Timepieces den 26 april klockan 19. Mycket smått och gott. Det finns någonting för alla vågar vi påstå. Allt ifrån kaxig helguld Spritling och Omeger till en lite mer traditionell och sparsmakad Cartier till en väldigt sportig Vacheron till en Volvo Hoyer. Så det finns väldigt många intressanta objekt på auktionen. Detta var bara våra 10 favoriter. Vi hade nog kunnat slänga upp minst en 20-30 totalt. Så att det finns mycket kul att se. Så missa inte Bukowskis Important Timepieces den 26 april klockan 19.